Det är fler människor på flykt i världen idag än någonsin tidigare enligt UNHCR, FNs flyktingorgan. Förra året kom 160 000 människor till Sverige och sökte asyl. Av dem så gick så många som 73 000 i någon verksamhet hos studieförbunden. Nästan hälften av alla som kom till Sverige. För många av de asylsökande så var mötet med studieförbunden, med studiecirkeln, det första mötet, eller ett av de första mötena med Sverige, med det svenska språket, med hur det fungerar här. Det var ett första mänskligt möte med människor i Sverige. Studieförbunden har drivit språkcaféer, men också hantverkscirklar, kurser i studiecirklar i alla möjliga olika ämnen, körsång till exempel, som en del i att skapa meningsfull sysselsättning och en väg in i Sverige. För de människor som sedan har fått uppehållstillstånd så finns möjligheten att söka sig till folkhögskolan och folkhögskolans etableringskurser. Där kan man utifrån sina egna förutsättningar hitta en väg in i det svenska samhället och tillägna sig det svenska språket. Välkomna till vårt seminarium om folkbildning för människor som söker asyl och människor som precis har fått uppehållstillstånd i Sverige. Jag vill börja med att hälsa Andreas Fejes välkommen. Andreas är professor i vuxenpedagogik vid Linköpings universitet. Och vi har bett dig att läsa våra rapporter. Vi lämnar just en rapport till regeringen om förra årets verksamhet. Så bland annat den rapporten har du läst och ska få reflektera över tillsammans med oss. Välkommen! Tack så mycket. Jättekul att få vara här och få delta i den här typen av arrangemang som jag ser som en viktig del i mitt arbete med att använda forskning och reflektera kring vad som händer i samhället. Och jag jobbar i Linköpings universitet då som professor i vuxenpedagogik, som är den enda professuren i Sverige som är med den här profilen. Och den enda miljön i någon större storlek i Sverige, vilket är anmärkningsvärt med tanke på storleken på verksamheten som vuxenutbildning och folkbildning handlar om. Och i miljön finns även MIMER, Nationellt program för folkbildningsforskning, insiffrat 91 på beslut i riksdagen, som handlar om att stötta och bygga forskning om folkbildning i Sverige i bred bemärkelse oavsett disciplin. Men idag har jag då fått äran att få reflektera över de här rapporterna som har kommit från Folkbildningsrådet och lägga fram några problematiseringar kring dem som input i den här kommande diskussionen. Naturligtvis så funkar det då inte fast vi har prövat. Jag gör får göra man. Okej, tack. Ja, först väldigt kort. Säkert så att alla här inne har koll på folkbildning, men ändå så ska jag säga några väldigt korta ord för de som kanske inte är så har varit engagerade i folkbildning. Att folkbildning är ett samlingsbegrepp för en rad institutioner, praktiker som pågår i Sverige av en rad olika karaktär. Och när det gäller statsanslaget är bara en del av finansieringen av allting som sker under begreppet folkbildning, och den går i första hand går till Folkbildningsrådet som sedan fördelar det till sina medlemsorganisationer eller de organisationer som studieförbund och folkhögskolor. Det finns i Sverige 154 folkhögskolor med lite olika huvudmän som ni kan se, och det finns 10 studieförbund, och som ni kan se på bilden här så är det en väldigt omfattande verksamhet som bedrivs av i relation till det här statsanslaget. Sen finns det ju även annat som inte är statsanslag. Och det handlar om att, ja, nu händer saker här. Men det handlar ändå om att det är 1,7 miljoner deltagare i studiecirklar ungefär. Vi har 28-29 000 deltagare på långa kurser på folkhögskolan. 40 000 per termin på korta kurser på folkhögskolan. Det är hundratusentals deltagare i kulturprogram som studieförbunden anordnar och folkhögskolan anordnar och så vidare. Så det är en väldigt omfattande verksamhet. Sen får ju folkbildningen genom historien få ett antal olika uppdrag direkt riktat från staten, och det vi ska prata om här idag är bland annat det särskilda uppdraget som handlar om den nyanlända. Sverige har tog emot förra året över 160 000 nyanlända flyktingar, och folkbildningen ses, om vi ser till vad man har gjort från regeringens sida, som en viktig del i att bidra till integrering av nyanlända i svenska samhället. Därför gav man ett speciellt uppdrag i sommaren för ett år sedan ungefär, som handlar om att studieförbunden ska kunna bidra till att ge nyanlända språkkunskaper och viss samhällsorientering. Arbetsförmedlingen kan använda folkhögskolor för att bedriva etableringskurser som också handlar om språklärande. Och ganska nyligen fick
ett antal folkhögskolor i Östergötland dispens att bedriva ungdomsundervisning, det vill säga språkintroduktion, där kommunen är huvudman, eller kommunerna är huvudman. Folkbildningsrådet har kommit med två rapporter som jag har läst och som är inspiration för några tankar och funderingar jag har, som jag kommer att delge här. Först kan man säga, etableringskurs på folkhögskola, vad är det för någonting? Jo, det kan erbjudas som arbetsförberedande insats som del av Arbetsförmedlingens etableringsuppdrag. Och det är ett uppdrag då från Arbetsförmedlingen till Folkbildningsrådet vidare till olika folkhögskolor som bedriver de här kurserna. Målgruppen är främst de med kort utbildning, det vill säga förgymnasial utbildning. Och det är 6 månaders studie på heltid där man läser svenska och har arbetsförberedande och samhällsorienterande insatser. Studieförbundens särskilda insatser som finansieras handlar om att ge asylsökande meningsfull sysselsättning och påskynda deras etablering i samhället. Detta är för de flesta studieförbund en helt ny målgrupp. ABF har tidigare jobbat med den här målgruppen, men annars är det i princip en helt ny målgrupp för studieförbunden. Under hösten så nådde 60 000 av alla flyktingar och nyanlända, det vill säga 37% av alla asylsökande av någon typ av verksamhet kopplat till studieförbunden. Medlen får användas till verksamhet som syftar till att stärka kunskap i svenska och om samhället, och det är studiecirkeln som arbetsform som gäller. De utvärderingar som finns, väldigt kortfattat kan man ändå se att det är en ganska positiv bild som ges. I etableringskursen så är det en positiv bild som ges från deltagare. Man känner ett starkt stöd, man trivs i skolmiljön, man skapar nätverk med de personer man träffar i de här kurserna. Det är en positiv bild från lärarnas sida att folkhögskolans pedagogik funkar bra för den här målgruppen, där man tar individen och grupp, där man ser till, tar utgångspunkt i både individens och gruppens möjligheter. Det är en stabilitet och trygghet genom att det är 6 månader heltid som man läser. Pedagogisk utmaning dock med att möta den här heterogena gruppen är tankar som förs fram från lärarnas sida. När det gäller studieförbundets verksamhet, även där upplevs det som viktig verksamhet för asylsökande i att lära sig språket, få kontakt med svenska samhället på olika sätt, att gå i en matbutik och få handla varor. Alltså, det handlar om olika typer av verksamheter för att få kontakt med svenska samhället. Man ser dock att det är svårt med kontinuiteten i grupperna. Grupperna är inte sammanhållna alltid över tid. Utmanande målgrupp och registreringsfrågan ser man också som en utmaning i att alla inte vill bli registrerade. Men det måste man bli för att få bidraget. Så, några problematiseringar. Det här var väldigt kort om den här verksamheten. Några problematiseringar som jag vill lyfta fram som handlar om de här 4 punkterna. Folkbildningens frihet, folkbildningens särart, folkbildning som profession och folkbildning som heterotopi och frågetecken efter alla, för att inte låsa fast någonting utan mer lyfta tankar och problematiseringar. Det första är, vad innebär statligt riktade anslag på folkbildningens frihet och ideal? Folkbildning idag, allt mer, större andel av folkbildningsverksamhet sker genom riktade bidrag och inte genom det generella statsbidraget. Det är idag bara 16% av all verksamhet som bedrivs via annat, alltså uppdragskurser och annat. En ökning med 2% från året innan. Vad innebär det då med friheten hos studieförbund och folkhögskolor att bedriva det de själva vill utifrån sina egna tankar och funderingar, idétraditioner och annat, när staten kommer och ger massa uppdrag konstant? Och det här är ju en mer aktuell i en situation då folkbildningens, just att man har blivit en aktör på en marknad genom upphandling och andra system. Samtidigt kan vi se att det statliga stödet för folkbildningen är fortfarande samma som det har varit om vi räknar upp det hela. Men Folkbildningsrådet gjorde en rapport för ett par år sedan, beräkning och tittade på den nominella förändringen i penningvärdet de sista decenniet eller så, och kom fram till att man har förlorat 550 miljoner kronor i stöd från kommunerna. Det skärs alltså ner i kommunala stöd till folkbildningen. Det innebär att folkbildningen, om man skulle vara lite djävulens advokat, man skapar en incitamentstruktur för folkbildningen att snarare gå in och säga ja till alla bollar som rullar fram. Och sen se om man kan göra folkbildning av det, än att tänka folkbildning av våra tankar och funderingar och göra någonting sen, så att säga. Och då ställer jag frågan, vad innebär det med folkbildningens olika typer av ideal, tankar, idéer och så vidare? Det tror jag man måste vara självkritisk och fundera kring. Jag lägger ingen tydlig värdering och säger bra eller dåligt, vill jag dock säga. För att det finns bra och dåliga saker med det här naturligtvis. Och folkbildningens särart. Spelar någon roll att denna verksamhet bedrivs inom ramen för folkbildningen? Hade det inte lika gärna kunnat ges inom ramen för komvux? Varför ska det just vara folkbildningen? Varför är det speciellt? Och då kan vi koppla an till det som då, den debatt som pågår konstant om att folkbildningen har en viss särart. Och den kopplas ofta samman med tankar om fritt och frivilligt och individens utveckling genom det kollektiva och genom gruppen. Det är några av alla epitet som läggs samman. Varför jag säger så här är att jag vill inte fastslå att det finns en särart, som jag kommer in med ett forskarperspektiv och ska problematisera.
Men frågan är om särart är ju dock omdebatterad i forskning också. Men folkbildningen har till stor del ett annat uppdrag och är organisatoriskt annorlunda än till exempel komvux, där SFI numera också ingår rent lagmässigt organisatoriskt. Så där finns det ju ändå en skillnad jag vågar få slå fast i alla fall. I en nyligen studie som en studie som jag och mina kollegor genomför har gjort sista åren, så har jag skrivit en hel del på det. I en av våra texter så jämför vi intervjuer med lärare och elever och deltagare i folkhögskola och komvux för att skapa bilder kring skillnader och likheter. Och någonting som framgår ganska tydligt i just vårt material, utan att generalisera, för det vågar vi inte göra som vi snackar om 70-80 intervjuer här och inte alla svenska och nyanlända som går de här kurserna i Sverige. Men komvux skapas i vårt material som en genomgripande individualiserad praktik med begränsad interaktion mellan elever, medan folkhögskolan skapas som en plats där elever kontinuerligt interagerar. Nu hårdrar jag det här bara för att kortfattat göra mina poänger. Läraren inom komvux menar sig ha svårt att använda gruppen som utgångspunkt för individens utveckling som resurs, till skillnad från lärare inom folkhögskolan. Och det här hänvisas till att komvux har en kontinuerligt intag av elever, så gruppen förändras ständigt, och att man ofta elever studerar hos olika anordnare som kanske är på två olika sidor i Stockholms stad. Man kan springa emellan de här olika klassrummen för att göra sina studier. Så det är en väldigt tydlig skillnad. Så någonting tycks i alla fall här skilja i alla fall någonting. Och Sampaldanius stöttar upp detta i sin studie av folkhögskolans allmänna kurs, och menar på i de sammanhang han har tittat på, pekar ut just den erkännande pedagogiken som en specifik pedagogik som används i det sammanhang han har studerat. Där individens utveckling tas i relation till gruppen, så att säga. Gruppen är en resurs i individens utveckling. Så frågan är vilken organisationsform som bäst lämpat för målgruppen nyanlända. Här ger Folkbildningsrådets utvärdering av etableringskurserna för handen att just kontinuiteten och sammanhållande grupper tycks vara viktigt. Och studieförbunden pekar på vikten av kontinuitet i deltagande i studiecirklarna. En form passar inte alla, men ser vi till målgruppen nyanlända kortutbildade, torde det väl vara värt att lyfta frågan om inte just vissa av folkhögskolans karaktäristika, eller folkbildningen om jag ska bredda det också så, i termer av organisering och pedagogik, tog det vara något att diskutera även i relation till hur komvux, där SFI mer ingår, organiseras. Folkbildning som profession? Frågetecken. Verksamheten med nyanlända väcker en rad pedagogiska frågor. Målgruppen är heterogen, olika länder, språk, utbildningsnivå och så vidare. Inte minst väcks frågan om lärarnas och cirkelledarnas kunskap och kompetens, men även frågan om vilken kunskap vi har om folkbildningens arbete med denna målgrupp. I Folkbildningsrådets utvärderingar och även i andra studier efterfrågar lärare inom folkhögskolan kompetensutveckling som gör dem bättre rustade att möta dagens målgrupp. Målgruppen är idag enligt lärare och rektorer yngre, i större utsträckning födda utomlands, fler har neuropsykiatriska funktionshinder och fler är allt sämre rustade för studier. Därmed ställs nya krav på folkhögskolans lärarna och cirkelledarna i studieförbunden. Och studieförbundet lyfter också upp de här utvärderingen, utmaningen med och förutsättningen i relation till dagens målgrupp. Samtidigt är också forskning om folkbildningens arbete med nyanlända och invandrare mycket begränsad i Sverige. Som del att möta dessa utmaningar har bland annat följande inspel gjorts i regeringens arbete med den forskningspolitiska propositionen. Jag tittar på Mörtvik här tydligt. Satsning på LIS, det här är bara delar, men det här är några inspel som har gjorts. Satsning på LIS-forskarskola för folkhögskollärare liknande den som modell som lärare inom övriga skolväsende har erbjudits, för att dels bidra till folkhögskollärarnas kompetensutveckling, men också som bidrar till kunskap om folkhögskolan och dess praktik. Detta är någonting som har sänds in tillsammans mellan folkbildningens olika aktörer kopplat till folkhögskolan, både ROF, OFFI, nya namnet SFOL säger jag, folkhögskollärarna, förbundet och nationella programmet för folkbildningsforskning. Men också har Folkbildningsrådet lyft fram, och även MIMER då i sina skrivelser som inspelar på den här forskningspropositionen, att man föreslår att inrätta ett mångvetenskapligt forskningsprogram för folkbildningsforskning för att möjliggöra inrättandet av karriärtjänster inom området, reguljär forskarskola och olika typer av forskningsprojekt för att få mer kunskap om svensk folkbildnings arbete med nyanlända. Förslaget, ja. Mer, men därutöver kan man lyfta ett antal andra frågor, kanske värda att diskutera från min horisont, så att säga. Det finns massor med annat. En satsning på LIS-forskarskola för anställda inom studieförbunden.
som del i satsning på kompetensutveckling inom denna sektor, tillika som bidrag till ökad kunskap om studieförbundens organisering och pedagogiska praktik. Göra tillgängligt resurser för folkhögskollärare och cirkelledares kompetensutveckling, bland annat inom områden som jag ser som angelägna utifrån mina möten med olika personer aktiva i studieförbund och folkhögskolor. Vuxenpedagogik, vad innebär att undervisa vuxna, inte barn och ungdomar. Specialpedagogik och språkligt lärande, alltså svenska som andra språk, att lära ut språk. Men frågan i grunden här handlar ändå om på vilket sätt är cirkelledare och folkhögskollärare förberedda på att möta den målgrupp som man nu möter med nyanlända. Har man den kunskap som behövs för att kunna lära ut svenska, till exempel, inom studieförbunden? Har man den kunskap och kompetens som behövs? Har man tillräckligt många lärare med den kunskapen i folkhögskolan? Det är en fråga jag lägger ut. Sista, folkbildning som heterotopi. Den goda viljan som framträder i politiska beslut och folkbildningsarbete med nyanlända, lovar den för mycket? Det är frågetecken. En heterotopi för tankarna till framtiden, en utopi. Men till skillnad från utopin, som inte är en riktig plats, så är heterotopin en stabil plats i tid och rum som bidrar till deltagares möjlighet att temporärt lämna sin prekära situation och göra det möjligt att drömma om framtiden. Men vad händer med denna potentiellt positiva dröm om framtiden efter slutförd kurs eller cirkel? Vad tar vid? Och vilka möjligheter finns att realisera dessa drömmar som sannolikt utvecklats och stöttats upp under deltagandet i olika typer av folkbildningsaktiviteter? Detta väcker frågan om vem som är ansvarig för de enskildas inkluderingsbanor i det svenska samhället. Genom att delegera ansvar för nyanlända till folkbildningen har folkbildningen visat ett förtroende. Eller handlar det snarare om att förskjuta ansvar från staten, inom citationstecken, till folkbildningen? Vad innebär det för folkbildningen och dess självförståelse? Andras förståelse av folkbildningen. Vem är ansvarig för dessa personers potentiella misslyckanden? Eller rättare sagt, omöjligheter eller möjligheter att realisera de drömmar som väcks, finns i de här aktiviteterna. Ja. Tack. Tack Andreas Fejes, professor i vuxenpedagogik vid Linköpings universitet. Du kommer eventuellt in tillbaka med lite kommentarer här. Men först tänkte vi då släppa in panelen. Jag vill också säga att de rapporter som Andreas nämner, de finns. Vi har bord utställda i lokalen både här och längst bak där de här rapporterna finns. De går också att ladda ner på Folkbildningsrådets webbplats naturligtvis. Då säger jag välkommen till panelen där vi ska prata just om folkbildningen som en resurs i nyanlända, för att, när vi nu tar emot nyanlända. Och jag tänkte vi skulle börja med dig, Monica Widman Lundmark. Du är ordförande för intresseorganisationen Studieförbunden och du är också förbundssekreterare på ABF. Ja. Det här är, som Andreas var inne på, ett ganska nytt uppdrag för studieförbunden. Från förra året har ni hållit på, så det är knappt ett år. Vad är era erfarenheter så här långt? Hur har det fungerat? Det är ju en jättestor verksamhet, så det är klart att det finns några erfarenheter som är alldeles fantastiskt positiva, och det finns några erfarenheter som man har definitivt att lära sig av. Men om man generaliserar, vilket man ju får göra på en så öppen fråga, så är ju de allra flesta berättelser, de allra flesta historier är ju goda historier om hur man lyckas mobilisera människor att jobba som volontärer, att hjälpa till, att vilja bidra för att underlätta för människor som har sökt sig till Sverige. Har du något konkret exempel som du delar med oss? Vi har ganska många konkreta exempel, men PRO har signat upp väldigt många frivilliga ledare som ja, men jag är gammal lärare, jag skulle gärna hjälpa till. Och det tror jag är en sån där goda solskenshistoria. Så. Mm. Vad beror det här på? Varför tror du att studieförbunden här har lyckats med så pass goda resultat? En sån väldigt praktisk anledning, det är ju representativitet. Vi finns i alla landets kommuner. Under den här våren, alltså 2015, från augusti fram till
årsskiftet så var vi igång i, jag tror det var drygt 170 kommuner i hela landet. Och nu då under våren 2016 så finns det aktivitet i 250 av 290 kommuner. Det är klart att det har betydelse att det finns en infrastruktur som redan är up and running. Man behöver inte börja sätta upp kontor, rekrytera personal, fundera över hur ska vi klara av det här, utan det finns en basstruktur som har gjort, som har underlättat otroligt mycket för en snabb start. Thomas Nilsson, du är rektor för Gotlands folkhögskola. Folkhögskolan har ju de senaste åren erbjudit etableringskurser. Jag vet att ni också har det på Gotlands folkhögskola. Hur har det fungerat? Jag vill nog säga att det har fungerat väldigt bra. Det är inte alldeles enkelt när man kastas in i en ny verksamhet som vi gjorde då för något år sedan eller två. Att rekrytera rätt personer, att styra om verksamhet och resurser och så. Ett av problemen som Andreas lyfter upp, det är ju det här att när vi får ett uppdrag av en annan myndighet så är de reglerna redan satta. Den rekryteringen ska ske genom Arbetsförmedlingen. Och det är klart att det är två fullständigt olika kulturer. Så viss mismatch blir det ju där. Därför att vi måste följa det som Arbetsförmedlingen säger. Deras tidsramar, deras rekryteringar och så vidare. Men mottagandet på folkhögskolan och det bemötandet i den bildningskulturen, det har fungerat utomordentligt bra skulle jag vilja säga. Har du något konkret exempel från din verksamhet? Ja, jag har många konkreta exempel. Sen är, jag vill inte gärna rätta en forskare, men det är inte så att, folkhögskolan rekryterar vi ett tillfälle och komvux har löpande intag. Vad det gäller etablering så är det väldigt många som har löpande intag, därför det är enda sättet att möta behoven. Och det innebär att när vi arbetar med gruppen och mottagandet och försöker validera både när de kliver in och under tiden, för att sen också kunna validera både generella och reella kompetenser vidare, så måste vi pröva oss fram. Men folkhögskolans metodik och socialpedagogiska kontext är utomordentligt bra. Jag kan inte ta ett exempel. De allra flesta har fungerat kanonbra. Och det finns också fler exempel i de här rapporterna som vi har tagit fram. Angeles Bermuda Svankvist, du är verksamhetsutvecklare på Migrationsverket. Du är ganska ny i den rollen vet jag. Men ditt intryck av folkbildningsverksamhet med asylsökande, vad är det? Ja, alltså, vi pratade ju om förra årets möjlighetsmänniskor som kom till oss. Jag vill se människorna som har kommit, migranterna som har kommit till oss som möjligheter. Och där finns det ju en väldigt stor andel personer som redan har en väldigt god utbildningsbakgrund. Många kan också engelska. Vi får inte glömma bort det. De flesta som kommer från Syrien bland annat har en bra plattform att stå på. Och då tror jag att studieförbundsverksamheten kan anpassa sig beroende på vad den enskilda migranten har för behov att komplettera eller utbilda sig till i förhållande till vad man har med sig från sitt hemland. Och det ser vi tydliga möjligheter, eller jag ser i alla fall att det finns tydliga möjligheter. Jag tror också att den politiska ambitionen är att folkbildningen är ju en man får säga, gammal tradition i Sverige att bilda folket på olika sätt beroende på vad människan har för behov. Och från cirkelverksamhet till folkuniversitet eller folkhögskola så är det ju väldigt många olika former av pedagogisk undervisning. Det tycker jag är en styrka i det. Mycket mer styrka än att kanske gå ut och göra en upphandling för svenska träning eller svenska språk eller komplettering av utbildning som överklagas. Pengarna vet inte var vi går, vi vet inte vilka. Och så tar det väldigt lång tid. Min erfarenhet av upphandlingar är ganska gedigen. Och det är bättre tycker jag att Folkbildningsrådet får ett ansvar i fördelning, kontroll och uppföljning av var resurserna går så att det kommer migranten till godo och samhället till godo. Så det är min uppfattning. Men det är också viktigt att kombinera svenska träning som jag tycker om att säga. För de som kanske inte har en kompetensbas att stå på. Att man kombinerar svenska träning med annan form av aktivitet. Från civilsamhällets sida eller studiecirkelverksamhet. Och
Jag har ett jättegott exempel, om du vill ha ett exempel. Och det är att vi har knutit en avsiktsförklaring med till exempel Ambea, som är ett hälso- och sjukvårdsföretag för, med äldreomsorg bland annat. Och där man kombinerar, kommer att kombinera ett nationellt avsiktsförklaring. Det handlar om 2000 platser för migranter i asylprocessens väntan. Där man kommer att kombinera det med ABF-cirkelverksamhet som kommer att kopplas under tiden man är på den här arbetsplatsen, tränar och samtidigt får ett socialt nätverk. Mm. För det tror jag är jätteviktigt också, med sociala nätverk och kontakter. Och då kan ju den cirkelverksamheten, den kan ju vara faktiskt att laga mat med de äldre. Eller, så man måste hitta nya former av att mötas och träna svenska i vardagssituationen. Och därför tror jag att studieförbunden kan vara väldigt bra som en introduktion, och sen kan man ju bygga på det. Thomas var inne på det lite, svårigheterna med samverkan med andra myndigheter eller det regelverk som finns. Känner du igen det? En gång till. Svårigheten att samverka med andra myndigheter och de regelverk som finns, att det finns en svårighet där för folkbildningen. Känner du igen det? I det här fallet tog du Arbetsförmedlingen. Men det finns ju en vi har ju en myndighetskultursproblematik, och det måste vi erkänna. Varje myndighet har sin egen kultur, sitt eget regelverk och sitt eget uppdrag. Och man är väldigt noga med att konfiskera sitt eget uppdrag och behålla det. Och jag tror att den utmaning vi står inför nu, med tanke på generationsväxling, arbetskraftsbehovet, där näringslivet skriker efter medarbetare de behöver, som idag kanske finns och har utbildning, så måste myndigheter, stat, kommun, landsting, jobba mycket, mycket närmare med att minska ställtiden för individen. För personen i asyl, vi vet att ungefär 60-80% säger man kommer att beviljas asyl på ett eller annat sätt. Och det betyder att man har en väntetid just nu hos oss på 12-18 månader i prognosen. Och därför måste vi börja väldigt tidigt, så att när personen väl får sitt besked och ska kanske få en kommunplacering eller hamna hos Arbetsförmedlingen när man får sina siffror, då kan man vara ganska bra rustad redan, så att man inte behöver börja om från början. Eller, för då kommer det tar 7 år då. Och då har man förlorat sin kunskap och kompetens från det hemlandet man kom ifrån. Och vill vi ta tillvara på människors kunskap, vilja, kompetens, då måste vi börja tidigt och ganska fort. Och då måste vi ta in näringslivet, för det är där man kan få liksom en plattform sen. Mm. Och där måste myndigheter lära sig att kanske anpassa sig på ett annat sätt. Det är min absoluta uppfattning. Och det går, jag är helt övertygad om att det går. Roger Mörtvik, du är statssekreterare på Utbildningsdepartementet. Hur ser du på folkbildningens roll? Vad är det som folkbildningen är bra på? Varför ger ni folkbildningen det här ansvaret? Jag skulle vilja börja svara på den frågan med att titta på varför folkbildningen överhuvudtaget bildades en gång i tiden. Och det är lite samma situation. När folkbildningen bildades av kloka människor, så var världen i en brytningstid från ett feodalt samhälle till ett industrialiserat samhälle med snabb urbanisering, som krävde en ny typ av så här, folkbildning och skolning, som man tyckte att den vanliga skolformen inte gav i tillräckligt hög grad. Och på samma sätt tycker jag vi befinner oss nu i en väldigt stor brytningstid, både ekonomiskt, globalt och migrationsmässigt, som gör att vi ställs inför utmaningar som den vanliga ungdomsskolan inte riktigt klarar av att möta. Och då handlar det både om att ge människor som inte har lyckats särskilt bra i ungdomsskolan, för det handlar inte bara om migration, utan människor som inte har haft möjlighet att lära sig det som krävs i ungdomsskolan ska få en annan chans och en andra chans, så är folkbildningen väldigt bra. Pedagogiskt och på annat sätt. Men det är också en annan del. Vi hörde det tidigare, att folkbildningen finns över hela landet med örat mot marken. Men i många mindre samhällen så är det så att när andra samhällsinstitutioner har dragit ner rullgardinen och släckt lyset, så är studieförbunden kvar där. Och det finns någonstans i en infrastruktur ute i landet som är oerhört, och engagemang och kompetens där samhället abdikerat i övrigt, som jag tycker är väldigt viktigt att använda sig av. Sen finns det också en flexibilitet i folkbildningen som vi inte kan uppnå i det övriga utbildningssystemet. Vi jämför oss med komvux till exempel. Det är en helt annan sak om vi skulle sagt att det här skulle vara en komvuxverksamhet. Då börjar vi tänka på att
Ja, men då är det författningsreglerade lärandemål och myndighetsutövning i betygssättning och så mycket större krav på upphandling som vi är inne på. Det är en mycket långsammare process med mycket större krav på kontroll och innehåll och timplaner och studieplaner och läromedel och så vidare. Här kan vi vara mycket mer flexibla och åstadkomma resultat väldigt snabbt. Och det här som vi kallar för svenska från dag ett som lanseras förut har ju blivit en succé. Jag brukar säga att det är världsklass på vad studieförbunden har levererat i termer både av antal personer på kort tid men också i resultat. Jag har träffat folk som har lärt sig svenska så de kan ställas upp på en konferens i regeringskansliet och prata inför statsråd på nästan flytande svenska på ett halvår. Det är magiskt man hör, man blir så här, grymt imponerad. Och det här bygger vi vidare på nu och i vårändringsbudgeten så skjuter vi till mer pengar. Så att från riksdagen bara nu antar jag inte riktigt när, vilken dag detta nu ska ske. Så kommer folkhögskolan också få möjlighet att bedriva svenska från dag ett och så inför något mellansteg som kallas för vardagssvenska som är kanske ett lite mer formaliserat svenska från dag ett med lite mer krav på timplaner och så vidare som gör att det ska kunna vara påbyggbart till SFI och mycket enklare. Och på det här sättet så tror jag att vi väldigt snabbt, väldigt resurseffektivt får ut mycket mer av statens pengar för att nå enda målet att hjälpa de nyanlända att lära sig svenska och etablera sig i samhället. Thomas, håller du med om det här? Du nämnde just skillnaden mellan komvux och folkhögskolan. Vad är det som är folkhögskolans särart? Ja, det är precis det som Roger har räknat upp. Alltså det är två olika former. Och Sverige är världsunikt på det sättet att folkhögskolan har en plats och en relation till UHR och så vidare finns i systemet och är ändå inte tvingad av ett tungt regelverk, kan agera snabbt och effektivt. Och de här, nu är det visserligen en ganska liten utökning, men den är bra nu när folkhögskolorna kan gå in med vardagssvenska och jobba mot asylboendena. Men det som skulle bli riktigt effektivt, och det här har vi framfört förut, det är om det gick att gå vägen direkt till Folkbildningsrådet med generella anslag, att förtroendet fick följa med pengarna så att säga. Därför att där vi missar individer, där vi missar i systemet är när vi hela tiden ska försöka matcha med arbetsförmedling. Det beror inte på att de är dåliga, ja det finns säkert dåliga också förmedlingar, men systemen är så olika. Så att våra etablerare de får sitta ensamma när andra studenter är lediga till exempel. Vi ska räkna tider på andra sätt. Vi ska ha annat system på dagar och schema och redovisningar. Och det här skulle man komma bort ifrån om man istället lät de generella anslagen gå direkt till Folkbildningsrådet. Det finns ett system och det är världsunikt och vi kan ta hand om dem även om de blir överåriga. Och vi kan nå validera i form av omdömen och behörigheter. Så att de kan vara kvar i systemet, bli färdiga, ta sig in i samhället snabbt. Så folkhögskolan har en riktigt god möjlighet att fortsätta utveckla det här. Monica, vad säger du om det? Du sitter på studieförbundens roll. Ja, jag tänker att som vi pratade om när vi några av oss var på Nalen i februari så vill jag knyta an till det Thomas säger. Att där finns ju också möjligheten att skapa riktigt bra kedjor från studieförbundens verksamhet till folkhögskolornas eller komvux beroende på vad individen väljer. Men att skapa de här sammanhållande processerna för det är ganska som du sa Angelus att skapa visst någonting som liknar tomteblås. Vi tänder förhoppningar. Man går en deltar hos något av studieförbunden, man kanske deltar hos ytterligare ett studieförbund. Men väntetiden är ju oändlig för den som kommer med förhoppningarna så snabbt som möjligt komma in i samhället. Så kan vi med det generella anslaget skulle vi kunna skapa kedjor som hänger ihop och kedjor som blir betydligt mer effektiva, så snabbare i förloppet. Så det tror jag absolut vore en fördel. Och samtidigt så tänker jag finns det ju många andra aktörer här. Även ni har språkcaféer, Röda Korset har också språkcaféer. Ja. Vad är det som gör det specifikt just för folkbildningen? Vad är mervärdet där? Mervärdet tänker jag, ja det är ju erfarenheten av att jobba med bildning och kunskap. Så att vi det är vår specialitet, det är det vi kan. Men sen också det mervärde som vi har, att vi omfattar
flera hundra medlemsorganisationer. Studieförbunden har medlemsorganisationer, de allra flesta av oss i alla fall, där man också kan skapa de här inklusionseffekterna. Att via att medlemsorganisationerna är engagerade så kan man också komma till komma till verksamheter där det är också alltså mitt intresse som styr. Det är inte bara vårt svenska samhällets behov av att man så snabbt som möjligt ska bli en samhällsnyttig individ, utan jag kan faktiskt behålla de intressen jag har, de drömmar jag har, och jag kan utveckla det i en studiecirkel till exempel, eller en kurs på folkhögskola. Jag kan kommentera bara det. Hallå? Ja. Det jag tror är, eller min uppfattning är att vi kommer att få tillbaks mycket smärta om inte man från början tidigt när människor kommer med trauman, psykisk ohälsa har man med sig naturligtvis, och man har landat och hittat sitt boende, och då är det, den delen klar. Så tar det ungefär 3 månader innan fysisk och psykisk reaktion kommer om man kommer från krigsområden. Så är det. Det behöver inte ens prata om det. Därför är det viktigt att inte ställa det ena alternativet mot det andra. Utan Röda Korset kan jättemycket om vissa saker och är jätteduktig på vissa saker och är jätteengagerade, och det är frivillighetsbasis och det är studieförbundsaktiviteten utifrån undervisning och intressen och kunskap. Det ena behöver inte förta det andra, utan jag tror att desto mer olika möjligheter människor har, desto lättare blir det för människan att själv söka sig dit. Och det tycker jag är vi ska inte ställa det ena mot det andra, utan det är bättre att vi breddar kakan så mycket som möjligt. Och det är ju klart att det kommer ju bli en rörlighet hos migranterna eftersom boendesituationen inte är optimal på vissa ställen, med tanke på det som förra året, ja, som Migrationsverket var tvungna att ta in väldigt mycket boenden som kanske inte är det optimala, som finns på fel ställen. Finns inte buss att ta sig till folkhögskola. Så därför är det viktigt med också den enkla vardagsintroduktionen, det vill säga att göra någonting tillsammans med andra människor. Det är ju den sociala aktiviteten, den tror jag är oerhört viktig. Roger, du ville komma in också. Nej, jag tänker att det finns ingen motsättning mellan att civilsamhället gör väldigt bra saker, att folkbildning gör saker. Ibland kan det faktiskt vara så att civilsamhället gör väldigt saker som är väl så bra som folkbildningen. Men det folkbildningen gör kan bara folkbildningen göra. Det kan inte någon annan göra. Det är viktigt att komma ihåg. Samtidigt så måste jag säga att senaste året när jag var ute och pratade och hyllar folkbildningen, så har jag ibland blivit lite chockerad över de översvallande reaktionerna över att någon helt plötsligt pratar väl om folkbildningen. Och jag får en känsla av att denna fantastiska rörelse är lite svältfödd på beröm. Och jag skulle vilja se en folkbildning som med högre svansföring och rakare ryggar klev in hos kommunpolitiker, myndigheter, arbetsförmedlingen och sa: vi kan så himla mycket och har så bra record, så vi kan lösa massor av problem som ni försöker lösa på annat sätt idag. Monica, du ville komma in, även Thomas där. Precis, för det som du sa, Andreas, att vi har förlorat 500 miljoner i kommunanslag. Ja, men det är klart att vi har en läxa. Det är klart att vi har någonting som vi behöver kommunicera kring. Nu sätter jag upp mig lite grann, för du uppmanar till rökrygg. Så, alltså, vad är det som vi kan bidra med där vi redan har faktiskt visat på goda resultat? Låt ge oss chansen att jobba även med andra grupper. Men vi kan både problematisera, men vi kan också leverera en lösning, och det är jätteviktigt. Och vi kommer inte att ha vinstmaximering som ett av våra mål. Thomas, vill du komma in? Jag tänkte på, hallå. Jo. Det här att det är mängder med traumatiserade människor och så, och det är sant. Men folkhögskolan har tränat i 150 år. Och vi har mängder av människor som har trassliga bakgrunder, som har besvärlig uppväxt, som har sociala problem och så vidare, som går där. Och som på något sätt i bästa fall hittar sig själv, hittar ett socialt sammanhang. Det är inte så himla stor skillnad då
Jag förringar inte ett trauma från Syrien. Men hela den processen att öga mot öga möta en individ och ge den en plan och följa den på väg, det är liksom invant. Och det är en del av det som är det särarten och det specifika för folkhögskolan och folkbildningen. Jag tänkte att vi skulle släppa in Andreas Fejes, men först bara kort kommentar från Monica. Nej, det vill jag också bara förstärka. Att antingen så drömmer vi om några andra deltagare som är de perfekta, eller så tar vi oss an dem vi har. Och det är ju precis den träningen som Thomas pratar om, som många har. Sen behöver vi ju naturligtvis stötta både cirkelledare och i folkhögskolans fall folkhögskollärarna att ta sig an det här uppdraget. Alltså men det är ju ingenting annat och ingenting konstigare än ja, det ansvaret har vi som anordnare, så att säga. Så att, självklart. Andreas Fejes, du har suttit med och lyssnat här ett tag. Vad är dina reflektioner? En reflektion som slår mig, som jag vill poängtera igen, det handlar om att, och det är lite grann det här med tända tomteblås eller så brinner det ut. Alltså, utifrån de olika projekt som jag jobbat med de sista 15-20 åren, att det här är en grupp, en grupp som befinner sig i prekär situation. Oavsett utbildningsnivå så är man i en prekär situation. Och att då erbjuda en sammanhang för erkännande, om vi tar det som så att säga, utgångspunkt, att man erkänns. Vi ser dig, du får ett erkännande, du får ett socialt sammanhang. Så är det otroligt viktigt att det som tar vid, vad nu det än må vara, fortsätter att erkänna. För det har jag sett så många gånger, jag kan bara ta två korta exempel. Ett, alla validerade utveckling av olika valideringsventyg har ju varit med och gjort utvärdering och annat sedan 2002 och framåt. Hur invandrare och akademiker eller bilmekaniker deltar i ett projekt, får sin kunskap validerad, blir sedd, blir erkänd, du kan någonting. Och sen, vad hände sen? Ja, jag fick ingen jobb, jag fick ingenting. Alltså, man känner besvikelse. Eller vårdbiträden, oavsett varifrån man kommer, som får validera sin kunskap för att kunna bli undersköterskor. Men får ingen mer lön, får inga nya arbetsuppgifter efteråt. Alltså man sätter in en erkännande pedagogik mot människor. Men sen, vem har ansvar sen för att tillse att det blir någonting annat? Tyvärr hamnar det på individen. Det är så vårt samhälle ser ut idag. Så jag vill bara lägga fram den frågan. Vem tar ansvaret för att erkännandet fortsätter? Annelies, vill du komma in och kommentera? Ja, jag kan hjälpa till med ansvaret utifrån Migrationsverkets uppdrag. Men det är ju väldigt viktigt att ha med den validering eller erkännandet och koppla det till någonting i nästa steg eller samtidigt. Vi är jättevana att jobba med en sak i taget. Och så hamnar det liksom, blir det semestrar och då är det ingenting som händer på 3 månader. Och så är det terminer och intagen ser olika ut. Så jag tror väldigt, väldigt starkt på att en meningsfull väntan, som är mitt uppdrag idag, verksamhetsutveckla den utifrån hur människan får ta sitt nästa steg efter den har varit eller börjat. Och det är det jag tror är jätteviktigt, att precis som du säger, för besvikelsen blir tyckte man det var jobbigt när man kom, så tycker man det är ännu jobbigare när man är här. Alltså, det var en migrant som sa till mig, jag flydde från ett helvete men vet inte om jag hamnat i ett nytt. Och det är ju när man då inte kommer in någonstans och inte blir sedd. Så därför tror jag samarbetet med offentligt och privat näringsliv är oerhört viktigt. För det är där du kan få en plattform, en egen försörjning, en högre lön. Och det är så. Och jag propagerar för min sak, men det är så att när du är migrant och väntar så har du möjlighet att arbeta. Det är väldigt unikt för Sverige att ha den möjligheten om du har identifierat dig som person. Och det gör att man kan byta spår och bli arbetskraftsinvandringsspåret istället. Och det gör att du också kan få vara kvar och du kan få ta hit din familj. Så incitamentet för att kunna börja med folkbildning, svenska träning eller vad det nu är för svenska vi kallar det för, eller branschorganism, det är att koppla det till en arbetsplats eller ett ställe där det finns andra personer som redan är en del av det svenska samhället. Då kommer det här att gå mycket, mycket snabbare. Och då kan också Arbetsförmedlingen ta över när man har fått sina 4 sista siffror eller vad det nu är. Och folkhögskolepedagogiken är ju just till för personer som kanske inte i det reguljära systemet har orkat. Så är det ju. Så att det finns och det går att göra. Jag har fixat 15 000 platser. Det är på TT Nytt idag. I olika branscher.
Jag tänkte vad vi ska säga till, eftersom vi sänder det här seminariet via Facebook, så tänkte jag bara säga att det är Folkbildningsrådet som arrangerar det. Och det handlar just om folkbildningens roll för mottagande och etablering för nyanlända. Jag tänkte ändå ställa ytterligare en fråga där till dig, Angeles, just för en del av den här verksamheten nu. Har man då sagt att folkbildningen och då studieförbunden ska få ytterligare 72 miljoner för att jobba med vardagssvenska. Det är ett uppdrag som tidigare Migrationsverket har haft. Varför har inte ni klarat av den verksamheten? Nej, men det som är tillbaka i tiden, det är ju att det har legat en lagstiftning sedan 1994. Att under väntan ha en meningsfull väntan, och det ingår då en organiserad sysselsättning bland annat med svenska träning eller svenska undervisning med mera. Jag har lagen här om någon vill läsa den. Men eftersom man effektiviserade väldigt mycket asylprocessens beslutsgång och väntan blev en månad och sen kom en kommunplacering, då fanns det väldigt lågt incitament till att jobba på det här sättet. Så därför monterades egentligen det arbetssättet ner. För vi hade inte så många som väntade så länge. Det var en väldigt effektiv asylprocessbeslut. Och sen kommunplaceringen kom efter det. Nu befinner vi oss i en helt annan situation. Där vi har 160 000 migranter som väntar på ett beslut. Och då måste vi hitta tillbaka till, hur löser vi den här situationen för att ta tillvara på migranters kompetens, möjlighet så att de blir en del av resurserna i vårt samhälle. Och också är med och bidrar till samhällsekonomin. För det är ju, vi måste ju få in också det vi betalar ut i form av ersättningar. Och det gör ju då att studieförbunden har visat sig göra det bästa resultatet. Och då den som vinner får jobbet, liksom. Så är det. Och det ska vara anpassat individ. Där har inte Migrationsverket egentligen den kompetensen, eller det uppdraget ska inte ligga där överhuvudtaget, för det ligger inte i myndighetens ansvar på det sättet som då studieförbunden är mycket duktigare på det, och folkbildningen. Ja, så Roger, då får jag fråga är det så dig det ska vara. Ja, får jag fråga dig då, är det för att folkbildningen har sån kapacitet, eller är det för att just andra institutioner eller myndigheter inte mäktar med? Det, om andra myndigheter skulle ha mäktat med, det låter jag osagt. Men jag skulle säga att om inte folkbildningen hade klarat av att på ett så bra sätt hantera det som vi kallar för svenska från dag ett och visa vilken kapacitet man har, så hade aldrig fortsättningen hamnat hos folkbildningen. Det är ganska uppenbart. Så att, folkbildningen har ju visat en kapacitet som gör att det här är väl använda pengar. Det är klokt att använda pengarna här. Och jag vill inte säga, vi vet inte riktigt var den här utmaningen slutar. Just nu så har ju siffrorna över antalet nyanlända gått ner kraftigt. Men vi har faktiskt ingen aning om var det här kommer att hamna om några år. Eller om strömmarna fortsätter. Och så här. Så att jag ser framför mig att vi kan behöva öka insatserna ännu mer. Och jag tycker det är viktigt. Jag försöker ha som utgångspunkt att det är mycket klokare att investera och betala i förväg för att det ska bli bra än att betala i efterhand för att det inte blev så bra. Det är bara problemet i den här världen, att när det handlar om pengar till folkbildningen, så att all kreativitet måste gemensamt beredas med Finansdepartementet. Så att det är också en process här som vi skulle kunna hitta på jättemycket och få idéer. Och jag tycker det är väldigt bra att ni inom folkbildningen också är proaktiva till att hitta nya vägar. Vad skulle folkbildningen kunna göra utöver det folkbildningen redan gör för att vi ska kunna hantera den här utmaningen ännu bättre? Den dialogen är också viktig att vi har hela tiden. Så för mig spelar det inte det viktigaste vem som gör det, utan att det görs så effektivt som möjligt utifrån de pengar vi har till godo. Monica och Thomas, jag tänkte, finns det en risk här att folkbildningen handlar i ett läge där ni får ta hand om det som samhället inte riktigt klarar av? Ser ni en sån risk? Alltså, vi är en del av samhället och vi är till för samhället. Så att, det är väl självklart att vi ska gå in och göra samhällsuppdrag. Det som är problematiskt, och det lyfter Andreas, det är att det är ju inte bara etablering eller svenska från dag ett. Det är också SMF och en rad andra sådana här specialdestinerade. Och för att det här ska kunna fungera på sikt, så måste vi slå vakt om själva grundformen.
att det finns en mångfald, att det finns andra grupper, att bildningskulturen är konstant och bemötandet kan göras på det här sättet. Det är själva pedagogiken, ett socialpedagogiskt koncept. Och det förutsätter att, eller ja, det finns en gräns för hur många specifika uppdrag. Men självklart ska vi göra en samhällsinsats, alltid. Och jag tror att man ska undvika att använda termen andra har misslyckats och då lyckades vi. Utan se det som att vi har ett uppdrag att jobba med de som står längst ifrån, de som har fått allra minst, och det uppdraget har vi oss an. Även med den här gruppen. Men också se att vi har ju en fantastisk möjlighet till inkludering i den verksamhet som finns. Vi har deltagare som spänner över väldigt stora spektran så, och vi kan skapa inklusion direkt där och då, och det är en jätteviktig aspekt. Anders, du vill komma in här. Jag kommenterar att vi har ju för alltså vi har ju, ja, vi vill ju tillsammans med studieförbunden knyta en avsiktsförklaring på nationell nivå som gör det också möjligt för studieförbunden att kunna komma närmare asylenheterna eller boendena, så att vi kan jobba mer tillsammans och närmare och fortare. För precis som Roger sa här, så är det ju så att vi vet ju faktiskt inte vad som kommer att hända. Nu vet vi ju att antalet personer har minskat, men det kommer ju ändå fortfarande 500 personer i veckan. Så att det är ju ändå människor som kommer. Och sen vet vi inte hur vägarna in i Europa nu ser ut. Eftersom vi har stängt gränserna så har vi inte riktigt kontroll på läget. För det kommer ju människor, fast vi inte vet kanske att de kommer på det sättet som vi trodde eller visste att de kom förut. Och det är inte klart i Europa. Och det händer väldigt mycket obehagliga, tycker jag, politiska strömningar inom olika europeiska länder idag, som också gör att vi inte vet hur migration och migrantsituationen kommer att se ut. Det är väldigt osäker. Jag vet i alla fall att vi är i början av någonting, och vi är definitivt inte varken i mitten eller i slutet, utan i början av att kunna jobba tillsammans på ett annorlunda sätt. Och jag vill bara kommentera också att om man tittar på hur migrationspolitikens utifrån utbildningssystem har varit tillbaka i tiden, så har vi haft en relativt god politisk migrationspolitik i introduktion om du har tillhört mellan grupperna av människor som då har kunnat komma i jobb, alltså arbetskraftsinvandringsmigrationen. Medan att den högutbildade, spetskompetensutbildade personen har haft ganska tufft att komma in, för vi har inte haft sådana verktyg och system apropå valideringar och så vidare. Och sen de som har kanske en lägre utbildningsnivå har vi också haft svårt för, hur ska den gruppen introduceras till arbete eller till arbetsmarknaden? Så där måste man hitta, och där tror jag folkbildningen kan vara en väldigt, väldigt bra. För där det finns många olika verktyg, och där får vi hjälpas åt. Jag tycker inte man ska splittra uppdraget alldeles för mycket när det gäller meningsfull väntan i organiserad sysselsättning. För det kan bli så att vi istället sitter och samverkar och talar om vem har ansvar för vad, och så blir vi sittandes igen tills alla vet vad de ska göra. Så om vi blickar lite framåt då här. Du var inne på det där när du talade, ja, även inledningsvis om prognoserna, att det ser annorlunda ut idag. Det är mycket färre som söker sig hit. Det påverkar ju naturligtvis också verksamheten. Jag tänker för er del, Monica, för studieförbundens del. Hur ser ni på framtiden nu här? Det kanske blir, jag tänker, deltagare, färre nya deltagare, men att de stannar under längre tid och så. Och då är ju utmaningen att få jobba med de deltagare, potentiella deltagare som finns här. Från dag ett till dag uppehållstillstånd. För det är ju inte så att även om man, det är inte bara den som just har kommit in, som just har landat, som behöver få. Så att motsatsen till tomteblossen, långsiktiga processer, och gärna att man kan se den här kedjan som går över till studieförbund, eller till folkhögskolorna eller till komvux, att vi håller ihop den här kedjan för individens skull. Så. Jag får bara släppa in Thomas kort här, eftersom det, vi måste snart avsluta oss, tänker jag. Nu får ju också folkhögskolan möjlighet till just svenska från dag ett. Hur kommer ni att jobba med den verksamheten? Hur ser du på det? Ja, inledningsvis så var det att ta kontakt med Migrationsverket och signalera och meddela att nu
kommer det här framåt? Sen handlar det om att inventera, se vad gör studieförbunden redan. Vi ska ju inte klampa in och göra det de gör. Men det vi kan göra är att ha en uthållighet och en fortsättning. Och det innebär att vi får selektera lite när vi går in i den här nya uppgiften. Därför att då kan man få riktigt god effekt på vilka som kan ta sig vidare sen till, i utbildningssystemet. Så att, nej, jag ser fram emot den möjligheten. Men naturligtvis i samverkan både med Migrationsverket och med studieförbunden och med alla som är inblandade i hela den processen här på Gotland. Och det är här vi jobbar. Mm. Roger, vad har du för förväntningar på folkbildningen här? Vad har man för förväntningar från politiskt håll? Förväntningarna är ju ganska stora på folkbildningen och det är ju därför som vi ändå avsätter väldigt mycket pengar till folkbildningen. Utifrån vad folkbildningen betyder för samhället, för jag vill också komma tillbaka till det, inte bara för etableringsfrågan. Det är just nu, det är en viktig fråga, men det folkbildningen betyder är så mycket större än att kunna ta emot många nya länder på ett bra sätt. Och det jag känner är att det som har ändå nu har påbörjats som en diskussion kring det här, både kring den potentiella konflikten med att vi från statens sida vill styra med riktade pengar till folkbildningen och folkbildningens fria och frivilliga roll, ändå kan föra något gott med sig. Jag känner att också det folkbildningsforum som vi startade i våras innebär att vi nu måste ha en väldigt kontinuerlig dialog mellan politiken och folkbildningen kring hur ska vi tillsammans utveckla folkbildningens förutsättningar att vara en viktig aktör i att bygga Sverige som håller ihop. Och då måste det sträcka sig mycket längre än bara etableringsfrågan. Hur ser ni på det här från studieförbundets sida, folkhögskolans sida? Det ansvar ni... Det är väldigt tydligt i de fyra syftena, inte minst med vårt demokratiuppdrag. Och det ligger i botten, alldeles oavsett om grupperna kommer en asylprocess eller andra situationer i samhället. Och det uppdraget, det är väldigt viktigt. Och det var det Roger inledde med. Och det får vi inte tappa bort i de här resonemangen. Och det är väldigt tydligt utsagt också. Det är det som följs upp och mäts och så vidare. Så att det är en spännande verksamhet som hela tiden utvecklas och vi är glada för det förtroendet och vi levererar så mycket vi bara kan ifrån folkhögskola och studieförbund, tror jag. Tack. Monica, du får sista ordet här. Jag tänker att vi har en stor utmaning i att skapa det här medborgerliga samhälleliga viet där vi alla inkluderas, oavsett om jag har bott här i många, många generationer eller om jag just har kommit och söker skydd och en annan tillvaro. Men att där kan vi hjälpa till. Återigen, med våra medlemsorganisationer så spänner vi över så stor del av Sverige och svenskt föreningsliv. Så att det är en liksom, det är räkmackan, en av dem. Men det är en bra sån. Mm. Då får jag tacka er så hemskt mycket. Här Monica Widman Lundmark, Roger Mörtvik, Angela Bermuda Svankvist, Thomas Nilsson och Andreas Fejes. Tack för att ni deltog här idag. Tack.